Morfar, var är mormor? Mormor? Ja. Hon har åkt hem till sin mor. Hälsa den förtjusande gamla damen från mig. Nej, på det kära barn. Hör, slå dig ner och hoppa in här. Vi kör en krona som är knäckt öppning. Så sänker sig natten över Stockholm. Norsfiskarna har gått till vila. Socialborgarrådet går sin nattliga rond. Klockan ett är slagen och allt är väl i staden. På Kungliga slottet är det läggdags. Älskling, ta en med leverpastej till mig, please. Men alla får inte sova. Renhållningsverkets ljusänglar är redan i fart. På mjölkcentralen börjar dagens id. Gåsra, gåsra, gåsra! En taxichaufför är på hemväg efter sitt pass. På Melodiradion sliter man dygnet runt. Ja, det var gamla Nordsjön med herr Brandelius. Och här har vi fått ett brev från fru Elsa Persson i Östhammar som fyller 11 år idag. Och hon vill också väldigt gärna höra gamla Nordsjön med herr Brandelius. Och här kommer den. Generaldirektören för Kungliga postverket går sin nattliga rond. Men till sist kommer morgonen. Och staden vaknar. Arbetet väntar. Så småningom vaknade till och med vår stackars olyckliga väninna som igår sökte glömska i suset och duset. Björkman. Lundberg. Jeanette. Vi får visst fint väder idag. Ja, det har ju varit fint ett bra tag nu. Vi får ju hoppas att det håller i sig. Ja, det är ju inte roligt när... När det är dåligt väder. Skulle det smaka med en kopp kaffe? Ja, jag tackar. Kaffetåren, den bästa är... Av alla jordiska drycker. Ja, varsågod, se. Ja, det är gott med en kopp kaffe på morgon. Ja, nu har jag ju bara sånt här pulverkaffe. Ja, men endast det bästa är gott nog.
Det är ju riktigt kaffe det här har jag läst. Som de har torkat ihop och specialbehandlat och... Det kanske skulle smaka med en skorpa. Mums. Nu kokar visst vattnet. Jag kan ta glaset. Nej då, jag dricker så gärna ur glas så. Behagas det socker? Nej. Ja, då kanske man så småningom ska tänka på refrängen. Ja, klockan går ju. Tack för kaffet. Adjö. Hallå, det här är visst... Björkmans. Hej då, alla glada. Hej då. Björkman.